Varför är vi Nixa AFK? Jag vet inte, det var en förra race som jag såg. Finge, du är sånt jävla barn! Det var då, det är väl inte mitt fel att du står där? Och står still. Jag står där? Ja. Du stod still lite grann. Oj, jag hoppade över någon. Nej, jag hoppade på någon. Första kurvan var jag utkluppad i. Hej, hej! Och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race. Samma som Fingtratt och Soft Trött. Bara för den instruktionen så ska vi krocka med Whippet. Börja inte nu. Jag kommer. Och så tittar jag inte ens framåt, jag tittar bakom. Eller jag tittar. Och vad är det här? Det vet inte jag. Jag vill komma härifrån. Fuck, jag vill komma härifrån också. Kom härifrån. Nej. Nu ligger jag sist. Det kändes som en farlig kurva. Jag låg etta. Jag ligger 11. Det var två varv. Aj, aj. Det var två varv. Men hur lång var banan? 5 kilometer eller någonting, va? Jag har faktiskt ingen aning. Det var roligt. Oj. Ja, det var också roligt. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, här var en kant! Fan, vad jag repar lacken på taket då? Oj då! Stackars taket. Ja, mitt tak är också repigt. Oj då, vem är det som kommer här? Massvis med folk. Oj, här ser jag Whippet. Ja, allihopa. Inte titta på mig. Nu kommer jag att ta dig! Åh, herregud, här var det nedbromsningsgrejer. Jo, ja. Och det tackar vi för. Det gör vi, ja. Ja. Biu! Oj, åh, herregud, vad någon krockar här bak. Det kan jag tänka mig. Jag försöker hänga på Voxway här, så... Men kan du svänga ordentligt? Det är inte det opassande skämt. Ja, gör inte det. Det är en ganska stor klunga här bak. Det räcker att en åker fel så åker hela klungan åt helvete. Ja, det är ju så. Pack mentality. Nu släpper jag förbi dig, Fige, för det enda du vill göra. Jag såg ju du puttade ut Hampus där. Jag har inte puttat ut någon än. Nej, men Figar sa ja, men kan du sluta? Inte Figgen. Kan du säga Tiger istället så vi slipper det här? Nej, nu du tiger. Ja, jag säger det. Ja. Han gör ju puttas nu. Min slipstream bara blev negligerad där efter boosten, såg du det? Åh! Oh! Så trist! Du landade på sidan. Det där var lite konstigt. Har du tutat? Jag är i väggarna i varenda kurva. Den här var alldeles för krokig för den här bilen. The number of concentration on mina... Jag kommer inte fatta, vet du, i kappan. Vem var det som hade gjort det här racet? Hampus, va? Nix, jag ställde inte där! Det här var ett riktigt bra race. Han åkte ut, nu har du chansen! Hej, Tiger! Åh, där, nej, nu satte jag mig i en sån där liten betonggrej som stack ut igen. Det tog tvärstopp. Vad tyst du blev. Så koncentrerad nu. Åh, vilken plats kom jag på! 4. Åh, fy fan! Ja, 2 till och med. Han slippade precis upp bakom där. Ah, nej! Oj, missade sjunde platsen precis. Jag har nog aldrig kört ett race så här seriöst i hela mitt liv, tror jag. Jag har aldrig hört det vara så här tyst i hela mitt liv. Nej, men jag har aldrig någonsin spelat in en GTA-video och varit så här tyst. Nej, det har du faktiskt. Men den här krävde grym koncentration. Det var en grymt så bra bana. Så fruktansvärt. Det var jättebra bana. Ja. Riktigt jävla... Antingen om han hade haft jävla tur med att få alla kurvor som var liksom bra kurvor. Eller om han har verkligen tagit god tid på sig. Men det här var skitbra. Antingen tog man kurvorna liksom perfekt, eller så blev det fail och det fanns inget mellanting, kändes som. Herregud. Okay. Ah, så var vi tillbaka igen. Med ett nytt race från också Hampus. Ja, men det här är det någon kontakt? Vad fan? Jag valde inte det. Nej, det är inte dumt av det. Det var självvalt. Hur ska jag nu kunna krocka med dig, Whippet? Nej, du får inte. Glida. Inte i början, menar med fallskärm då, eller medan bilglide, tror jag. Tror han menar med fallskärm? Jag tror han menar med fallskärm. Ja, det ser jag nog också att det var jag. Det var någon som körde fallskärm. Och tänk om någon slippar nu på någon. Ja, det är ju någon kontakt. Jaha, ja just det. No slipstream. I got my first real slipstream. Och varför lämde jag bilen? Jag trodde checkpointen var på ett annat ställe. Crap. Soft is entered first. Har ni custombilar? Nej. Nej. Tror jag inte.
Jag har inte det i alla fall, för då hade jag inte kunnat välja färg på. Och jädrar, nej, vad jobbig jädra tratt. Vilken skillnad. Jag tog höger. Ja, det gjorde jag med. Jag såg, där var jag när jag somnade framför att... Åh, oh, tack. Jag såg det. Åh, vad sakta det går nu. Ja. Det var ätar. Det inte. Ätar. Fuck också. Nej, hur hoppar jag? Helvete. Tutan, helvete, jag glömde det. Jag körde rätt in i väggen. Nej, det hände ingenting när jag hoppade! Åh, nej, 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 nej. Kul i jul! Kul i jul, jo! Nu. Åh, herre. Ja, det hände ingenting när jag tryckte på knappen, så jag bara körde rätt in i väggen. Tryck på knappen! Jag fick det med huvudet! Oh. Ja, det fick jag. Fint jävla det gick. Nu ska jag inte hoppa ut här. Jag hade hellre velat kört det här racet själv. Böna. Nu ska jag inte hoppa ut här. Då hade jag vunnit. Ja. Oavsett. Ja, det är sant. Ja, det brukar du göra. Då får du med en vinst i alla fall. Oh. Whippet brukar faktiskt göra så att han spelar in racet sen, sitter själv och kör. Ja. Och så klipper den i ljudet bara. Det är introt och ljudet. Fy fan vad jag fick den där checkpointen. Ja, dåligt igår. Ja, det var skönt för dig. Men dåligt. Nej. Det är ju så här. Jag hoppar ut. Jag skulle vilja gå härifrån. Nej, det får du inte göra. Faktiskt. Jo, men jag vill det. Nej, jag vill inte vara kvar. Nej. Varför då? För att det går så vansinnigt jävla äckligt dåligt. Ja, men du ligger inte 12 i alla fall, ditt trattskaft. Nej. Det är jag ju glad för. Ja. Jag hatar den här bilen på riktigt. Det är ju helt kolsvart här. Jag får inte se någonting. DNF! GG. Den här är vatteninvolverad, kan jag tänka mig. Det lär det nog vara. Oj, nu, just det, nu är det kontakt på. Ja, det är äckligt med den här. Woho! Den är äcklig även. Och den är den. Och där vart jag utkörd. Den är figgen, tänk på den när du svänger. Ja, den är lite wobbly. Ja. Nu är jag sist. Oj, oj. Förutom med Nixa som har AFK. Jag hoppar in i väggen. Varför är vi Nixa AFK? Jag vet inte, det var en förra race med, såg jag. Figgen, du är sånt jävla barn! Men vadå? Det är väl inte mitt fel att du står där? Och står att still. Jag står där? Ja. Du stod still. Litegrann. Oj, jag hoppar över något. Nej, jag hoppade på någon. Första kurvan vart jag utknuffad i. Jag ligger fortfarande sist. Men vad fan, alltså, Voxved drar ju mig så jävla hårt så det finns inte. Nej, jag förstår inte det. Han har någon cheat mode. Kör lite snabbare med alla bilar. Och fordon. Och jävlar! Bilar och fordon. Ja, men... Var ska man åka här då? Nej, men för fan också vad jag blir påputtad hela tiden! Ja, där är det ju. Jag också! Ja, du, det var... Nej, men... Konstant! Nu åkte jag ut igen. Nu... Nu lämnas ofta, så gör han fan med rätt. Oj, jag blir så förbannad. Hello. Jag blir så... Jag blir påputtad hela tiden här. Oj, oj, där var det sten. Jag fick en... Hej, hej. Från 2 till 8, vad fan! Aj, men det är fan lätt att bli förbannad i det här spelet, alltså. Ja, men... Det, jag fattar inte hur Voxley kunde dra mig så bara. Jag tycker jag inte kör så illa. Du kör så det illa. Det tycker du inte. Nej. Nej, du ligger fan före mig. Det är ju helt vidrigt. Ja, det är det. Enligt dig, alltså. Hej, hej. Hej, hej. Kommer du med din lilla lapp slip? Två. Ja. Kör du in i mig nu, alltså, då kickar jag dig från Krut. Jag är inte med Krut. Nej, jag vet. Det var ett tomt hot. Jag kände att jag kunde göra det. Nu flyger jag in i dig nästan. Och det var inte med meningen då. Woho! Jag slipper. Fick jag flytta på dig? Jag kommer ingenstans, din jävel! Jag kommer inte heller någonstans, din jävel. Fy fan, vad långt efter man kommer när sånt där händer. Ja, det var inte med meningen. Det skiter jag i. Det är skit jag i. Nu ska landa vad det var för det. Du missade. Jag var inte ens nära. Jag är så jävla koncentrerad rakt fram så att... Det är du, ja. Ja. Eller hur, är den wobblig? Ja, den är wobblig. Där körde jag in i kanten förut. Sämst.
Sämst i. Exakt. Och sen att den får sån där speed-tjosan precis när man trycker på E. Sen ja, hoppar till otroligt. Liksom. Ja. Ja, men totan. Jag kör ju med ett bord och mos. Är det hemlagat mos? Ja, nej, kiosklagat. Kolla vad... Va? Du, nej. Tänk precis. Alltså, kolla vad snäll. Åh, den där är kanten, alltså. Fan. Åh, den är kanten, är trevlig. Mm. Men jag tar det, ser du. Nej, men sluta nu. Nej, det gör jag faktiskt inte, utan Great Forty kommer att ta dig. Det gör jag. Står, eller Grex, eller jag ser inte riktigt. Grex står det. Okay. Jag läser ju som jag gör. Oj, jag glömde trycka på E där. Ja, det är inte så bra. Det var Grex. Men varför kan inte jag få slippa snabbare? Vill du slippa det? Jag vill slippa snabbare, men när man får boost så funkar det inte. Ja, det nollställs på något sätt liksom. På något sätt, ja. Undrar om de har varit lata i programmeringen och sagt att de här boosten är egentligen någon form av slipstream. Ja. Och det är därför det blir fail. Benita! Wow. Det där får du inte syssla med i framtiden. Vem fan åkte baklänges ja, sådär? Ja, det var Benita. Så får man inte göra. Fy! Det, så får man verkligen... Nu fuckar han för någon där bara för det. Gott folk! Lämna en fet tumme upp nu för Arjen och Whippet. Glöm heller inte att prenumerera på Figgen och Softies länkar finns i beskrivningen. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Ja. Ja, det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej! Hallå.